köpa. Ja, Martin. Jag ska köpa vingar för pengarna. Och flyga fram över ängarna. Jaha. Och när jag har flygit 1000 mil så ska jag flyga 1000 till. Hur menar du då? För att göra det man måste är att göra det man vill. Jag skymtar en förmögenhet i skogen.